Hej! Nu ska vi åskådliggöra funktioner i ett koordinatsystem. Och det här är egentligen repetition från i fjol. Det enda nya är hur vi skriver funktion. Det här är f av x. Och f av x är samma sak som y. Alltså egentligen y-koordinaten. Det är det enda nya. Att f av x också kan betecknas med y. Eller vice versa. Det finns två olika sätt hur du kan göra när du ritar en funktion i ett koordinatsystem eller en linje, i det här fallet ett koordinatsystem. Och det ena att göra det genom att göra en värdetabell. För att kunna rita en linje i ett koordinatsystem så behöver du två stycken punkter på den här linjen för att veta var den finns. Men jag tycker det är bra att göra tre stycken olika så att du har en kontrollpunkt så att säga. Att du ser att du inte har räknat någon av de där två första fel. Så att du får alla tre på en linje. Du får själv välja vilka värden du har på x, men välj sådana värden så att det blir lätt att räkna. Lättast kanske det att välja 0, 1 och 2. Och då lägger du in alltså på x-plats i din funktion. Lägger du in först 0, alltså du räknar ut f av 0, det vill säga funktionsvärden är x är 0. 2 gånger 0 plus 1 som är lika med 2 gånger 0 är 0. Och plus 1 så blir 1. Så den första punkten på linjen är 0, 1. Sen räknar jag ut när x är 1. Det vill säga funktionsvärde f av 1. 2 gånger 1 plus 1. Är 2 plus 1 som är lika med 3. Så den andra punkten är punkten 1, 3. Och så till tredje x är 2. Det vill säga f av 2 är lika med. Byt ut x mot en 2. 2 gånger 2 plus 1 som är lika med 5. Den tredje punkten är 2.25. Så tillfällande gäller det att pricka in de här punkterna i koordinatsystemet. X-koordinaten först, det vill säga ingenting åt sidan, det vill säga 0. Och sen upp till 1. Där är första punkten. Sen till 1, då ska jag upp y-koordinaten 3. Och sen x-koordinaten 2 och y-koordinaten 5. Där. Där är mina tre punkter. Så det är att rita linjen. Kolla att du ritar rätt. Att du följer sammanlutning åt andra hållet också. Du har bara tre stycken där punkter som hjälp. Så. Och så skriver du funktionen vid linjen. Det vill säga det första sättet är att rita en linje genom att göra en värdetabell. Lycka till med att rita linjer med värdetabell.